Så hej allihopa och välkomna till ännu en ny video. Och det här är inte, det är inte en ny vlogg, det är inte en ny vlogg. Det är en ny video, för i den här videon ska vi reviewa. Vi ska reviewa den här väskan. Min, vad ska man kalla, vloggingväska. Vi säger vloggingväska. Vloggingväskan ska vi reviewa. För det är den jag använder när jag går ut och filmar. När vi gör de här vloggarna, då använder jag den här väskan. Så ja, vi kör en review på den. Detta, det är en Manfrotto Street Medium. Och det är den jag använder när jag går ut och filmar, när jag gör mina vloggar. Det är den jag har alla kameror och alla objektiv och all datorn och allt det här, hårddiskar. Så denna väska, den är väldigt portabel, den är väldigt liten. Men den rymmer fortfarande alla saker jag behöver. Kamera, objektiv, hårddisk, laptop, alla de här sakerna rymmer den fortfarande. Fast den är ändå tillräckligt liten. Så att jag kan liksom klättra med den och sånt. Man kan customisera den här väskan väldigt rejält. Vilket gör att liksom, oavsett om du filmar eller fotar, så kan du ändå ha användning för den här. Och du kan ha liksom andra saker i de här foto, liksom, kamerafacken kan du ha andra saker. Men det gör så att jag kan använda den liksom till vardags också om jag skulle vilja. Hela väskan känns som att den är byggd liksom för hand. Den är liksom väldigt, den är väldigt, den känns väldigt bra när man känner på den här. Och det här liksom, det är liksom läderaktigt och det känns riktigt liksom robust och bra, bra kvalitet. Den har hela 7 olika fack som du kan liksom lägga med kameror, objektiv, hårddiskar. Den har ett speciellt fack för laptopen till exempel och ett overall fack där jag brukar ha mina kablar. Så på framsidan får du 3 olika fack. Du får själva vanliga facket där du har dina kameror. Där du har dina objektiv och whatever, alltså de kamerorna och saker du behöver liksom få fram snabbt och smidigt. Sen har du 2 andra fack där jag brukar förvara mina levande och döda objektiv. Vilket är ja, de som batterierna som är urladdade och de batterierna som är fulla. Så om vi vänder på väskan så ser vi väskans rygg, ryggsäckens rygg. Och först och främst vill jag bara säga att det är väldigt, väldigt skönt att ha på sig den här ryggsäcken. Även fast du har mycket saker i den, även fast den är tung, så är det väldigt skönt att ha på sig den. På utsidan av remmarna är det väldigt liksom, det är det som resten av väskan är, väldigt bra kvalitet. Och på undersidan då har du något liksom lite mjukare som är väldigt skönt mot din axel, eller vad du ska säga. På väskans vänstra sida så finns det liksom ett, det finns ett spänne för objektiv. Som är väldigt bra eftersom att du vill inte ha, du kan inte ha ditt objektiv inne i väskan. Den är alldeles för liten för det. Men den ger liksom möjligheten att ha, jag brukar ha min Gorillapod liksom på utsidan. När jag reser och sånt, när jag åker flygplan och sånt. Så brukar jag ha den på utsidan för att det blir jobbigt att ha den inuti. Och då blir det trassligt mellan kablarna. Om du skulle liksom vilja ta upp kameran och börja vlogga. Då tar det extra lång tid att ta fram Gorillapodden bland alla kablar. Så det var allt för den här reviewn. Hoppas du älskade den. Det blir en ny vlogg på måndag som vanligt. Som vanligt, som vanligt. Hoppas ni längtar till dess. Tack för att ni har kollat. Ha det bäst. Puss, kram. Vi ses nästa vecka, nästa måndag. Hej då!